plats för goda Iron Maiden-rytmen nu igen. Den går så här. Jag är för trött för att leva! Skål! Are you taping me? Yes, I am. Yeah, you know, I'm just trying to learn my favorite song by the mandolin player, Sam Bush. It goes something like this. Oh, wait a minute. Just gonna practice some. What the fuck, dude? Dude! The guitar dude, and he's got something to say. Yeah, and how did you start playing guitar, Nils? And was this a big problem for you at the beginning? Oh, I see. You were bullied in school because you were so ugly. And. And can you please tell me, did you know why the other kids bullied you or something? Because I was a pig. And that's all. Ryggen, Nils. Ja, vad finns det? Det är lättare. Spela med tänderna, Nils. Spela med tänderna, Nils. Fan, han groovar med tänderna. Det ser ut som man inte rör. Själva tricket är att du ska se rätt ut. Att låta svårt. Eller så skaffar man en sån här jävla berg. Recording the bass. The date is the 1st February of 2009. I see what you're doing in the mirror. Kör jag till. Vadå, jag ser dåligt. Nej, det var inte. Nej, det är ju här. Det är dåligt.
time. We're going to play the old man Noak, or Gubben Noak, also known as. Dank! Nu ska vi sluta på det till. This is the rehearsal. This is our replacement, Erik Nolén. Yo! Nej, jag spelar inte den här hela vägen i hjärnan. Ah, den, jag får inte tag i den längre. Nils has just received enormous brain damage. Jag tar lite fia, så trycker jag in hörsel från. Jag får leva med den där inne. Look, now I'm going to make Mats disappear. Look at this. Ah!